gör vi vårt första uppehåll i Norge då vi stannar i Kongsvinger. Sen åker vi över. Ladies and gentlemen, good afternoon. We are approaching our next stop, which is Karlstad, and you will find exit and platform on the left-hand side in the direction of travel. Next stop, Karlstad. Thank you. Jag har stoppade vi där på oss. Nästa uppehåll vilket blir Kristinehamn. Och då blir Kristinehamn nästan. Ladies and gentlemen, we can now welcome you to Stockholm, in Stockholm Central Station. And when you arrive to track number 17A, you'll find the exit and platform on your left-hand side.